Hej, jag heter Alice och jag jobbar som projektingenjör här på Spårvägen. Och det innebär bland annat att jag arbetar med ekonomisk uppföljning och lite kvalitetsuppföljning. Jag tog examen från LTH som väg- och vatteningenjör för drygt ett år sedan. Och sedan dess så har jag varit här på projektet. Och det är jättespännande som första projekt i och med att det är så stort och det händer så mycket hela tiden varje dag. Så jag är ofta ute i linjen och ser hur arbetet fortskrider. Och just här uppe på Brunnshög så har vi kommit långt på med sättning av den här vita stenen, eller vita linjen. Och även så håller vi på att rulla ut gräs som ska ligga mellan spåren. Den här vita linjen, vita stenen, den avgränsar i spårområdet och blir en tydlig markering att här börjar spårvägen. Och gräset som vi har mellan spåren, det bidrar till dagvattenhanteringen, alltså att ta hand om regnvattnet. Och här uppe i Brunnshög, som den här nya stadsdelen heter, så byggs det ju för fullt. Och som vi kan se här, och totalt i den nya stadsdelen Brunnshög så kommer det bo och arbeta 40 000 personer. Och när då spårvägen är klar så kommer man att kunna åka från järnvägsstationen nere i Lund centrum ända upp till den nya forskningsanläggningen ESS. Jag tycker själv att det är väldigt roligt att vara på ett projekt som verkligen gör positiv skillnad i samhället och för vårt samhälles infrastruktur och bidrar till hållbart resande. Och